Super och välkomna. Idag så är det den 10 juni. Jag har idag åkt ner till Göteborg. Det tog mig 4 goda timmar. Det är för att jag är här på något otroligt, otroligt roligt. För att det är så att imorgon den 11, visst blir det efter dem, ska jag plåta min tredje kollektion tillsammans med Naked. Och ni förstår inte hur taggad jag är. När jag spelade in den här videon så var det inte spikat vilket datum som kollektionen släpps. Men nu är det i alla fall det, och det är den 21 juni vi ska se fram emot. Jag är så taggad. Glöm inte att signa upp er på länken i beskrivningen på den här videon, för då får ni möjlighet att handla kollektionen en halvtimme andra via en länk på mailen. Och man får även en exklusiv rabattkod. Och som det är med de andra kollektionerna så är de ju limited edition. Alltså det är bara det lagret vi har, det kommer inte fyllas på. Så att det är någonting man är nyfiken på och vill ha, så får man se till att vara snabb. Annars så försvinner helt enkelt. Men planen är i alla fall att ni ska få hänga med mig, så som ni har gjort på de andra kollektionerna när jag har plåtat dem. Och jag är otroligt taggad. Dock så hade jag oturen att jag brände mig otroligt i solen häromdagen. Så att jag går på All In After Sun. Och det är därför jag är glansig. Jag har lagt en aloe vera mask i ansiktet. Ni ser att jag är ju röd. Dels för att jag är varm, men också för att jag har bränt mig. Men jag är i alla fall super duper taggad. Och det ska bli så kul. För att jag har inte sett plaggen IRL än. Utan det får jag göra imorgon. Utan jag har ju bara sett liksom på bilder och liksom så här prover och sådär. Så det är alltid lika roligt att få se dem i den när man kommer på en plåtning. Och alltså jag vet inte heller så mycket om vad som kommer ske imorgon. Jag vet knappt vart vi ska vara. Vi ska få vara på gatan och fota. Hur ska det gå med massa folk? Men kläderna, alltså de är helt fantastiska. Jag är ju så nöjd med den här kollektionen. Och det är så kul för att varje kollektion jag har släppt har verkligen varit min stil i den stunden. Det har bara blivit så spontant. Så att i den här tredje kollektionen kommer ni få se massa färg. För jag älskar färg just nu, och ni kommer få se så mycket fint. Som sagt, färg. Jag är så taggad. Men jag tänkte på att jag skulle påbörja den här vloggen idag. För att imorgon kommer jag vakna fett tidigt. Kommer vara fett på morgonhumör och vara trött. Så att det blir inte så roligt. Start på den vloggen, tänkte jag. Så ja, jag tänker att vi hörs imorgon helt enkelt. God morgon på er. Today's the day. Klockan är 07.40 och jag ska slänga på mig mina skor. För att vår taxi kommer om 5 minuter. Och den tar oss till Nakeds kontor. För där ska jag sminkas. Och sen kommer vi åka vidare till ett hotell där vi ska ha vår bas för dagen. Jag är svintaggad, är dock väldigt trött för att det är så himla tidigt, men det ska bli en himla, himla rolig dag. Och ni får ju givetvis följa med. Nu 10:01.
natt och vi har nu lunch och det här går verkligen jättebra. Alltså jag är så nöjd, det blir så fina bilder och jag är så nöjd med den här kollektionen. Men som sagt, vi ska ta lunch nu. Har vi bestämt vart vi ska? Nej, det hänger helt på dig vad du vill äta. Men vi går ut och kollar. Ja, vi ska ut och kika. Alltså jag är kräsen av mig så att det gäller att man hittar någonting som passar. Och just alltså, för man är ju lite nervös, då har jag lite svårt typ att få i mig mat. Men jag är så nöjd. Det blir så himla himla fint. I'm thriving. Och alltså så kul att fota utomhus. Alltså det vill jag göra oftare, tänkte jag säga, men det gör jag ändå hemma. Ja, men för mina bilder här, alltså på min Instagram, det fotar jag ju skitmycket ute. Jag gillar att fota ute sådär. Men nu måste vi hitta lunch. Wow, vilken lunch vi har. Kyckling, dip, pommes, ramlösa. Perfect. Sedan jag uppdaterade vloggen och jag ska liksom gå och lägga mig nu. Men vi plåtade klart allting. Sen så plockade vi upp min syster, vi åkte hem till min familj. Och vi har pratat, umgåtts, kollat på program och sådär. Och nu ska jag helt enkelt ta och gå och lägga mig. Och jag vet inte om ni ser på mitt ansikte, jag är så trött nu. Men oj, vilken dag det har varit. Och fy vad kul. Jag är så nöjd över hur dagen har gått. Och vi har fått så mycket fina bilder. Och jag är så nöjd över kollektionen. Och jag hoppas att ni tycker att den är lika fin som jag tycker att den är. Alltså jag verkligen älskar det. Det är så jag. Det är så kul för att varje kollektion jag har släppt, det är liksom jag i nuet. Eller då, vad säger man? Min stil utvecklas ju alltid. Och märkligt nog, för jag säger att när man gör en kollektion så planerar man ju det liksom typ ett halvår i förväg. Men det har verkligen passat in på typ hur min stil har utvecklats. Konstigt nog. Men glöm nu inte då 21 juni. Det är då det här släpps. Och så som det har varit de tidigare släppen så är det då att man kan signa upp sig på länken i min beskrivning på den här videon. Så att man kan shoppa kollektionen en halvtimme innan alla andra. Man får liksom en förtur. Det är ju så att kollektionen släpps ju bara i ett antal plagg. Eller man ska säga, det kommer liksom inte fyllas på. Så är det någonting man vill ha så måste man vara snabb. Och sen så också när man signar upp sig så får man en VIP-rabattkod. Vilket är otroligt tacksamt. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att hänga med idag. I alla fall jag inte liksom hade möjlighet att prata så mycket. Det är väldigt svårt för att jag är liksom på jobb. Det är liksom det jag är fokuserad på att göra på dagen. Sen att vlogga är liksom ett extra plus så att ni får se lite så. Men jag var så fokuserad på att skapa content för den här lanseringen idag. Om ni förstår.
Men ja, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Jag ska nu gå och lägga mig. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!